vi inte ska tacka vår lärare, för det har vi redan gjort. Och den lärare som vi verkligen vill tacka, han är inte här idag, så vi struntar i det också. Tjenare, så hoppas vi att vi får en riktigt bra student. För i bilderna på balen och mössbetalningen så såg det ut att vi hade bra i alla fall. Och sen vill vi att alla hurra för Wille som fyller år. Är ni med? Hipp hipp! Hurra! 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 Hurra!